Tjabba! Då har jag och Maja varit på stan och fixat våra naglar. Vissa kommer säga, gud, det är lösnaglar. Det ser man ju. Men om man tittar noggrannare så ser man att ingen... För en lösnagel är oftast lika. Alltså det är inget som skiljer. Men på det här så skiljer det typ massor. För de har typ satt fast tippar och bla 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 bla. Liksom giggat med någon moja så det blir vitt så här. Ja, men det är fett snyggt alltså. Så det är värt 250 spänn. Och nu har jag... Fuck. Ser ni den där vita pricken där? Det är från min jävla glass. Så om inte jag torkar bort det innan mamma kommer hem, så slår hon mig. Nej, jag skojar bara. Klart ni inte. Alltså, mamma hatar när man typ... Vad ska man säga? Smutsar ner. Från dammsugan minst en gång om dagen. Och vissa dagar, två gånger. Men nu ska jag faktiskt torka upp det där, så hörs vi. Hejdå!